Song gehabt. Lilla rödhaken. Han sitter i en liten gran där. Men det kan inte ni se härifrån. Vi är på Stornäsets naturreservat. Och i min lilla show, där får fåglarna vara med utan problem. Här säger vi inte att vi hatar fåglar. Som Mitt i naturen-programmet. Tänk att här i träsket har vi sett på det. Pärlögla och en annan tobbefågelskådare. Kan vi spegla oss? Kök också. Skål.